Idag är det den 6 maj 2017. Vädret är ganska bra och det är dags för den tredje upplagan av Stadiongirot, Sveriges vackraste cykellopp. Välkomna! Ja, förra året så var det ju då pyspunka på bakhjulet efter första halva varvet. Och krafterna tog slut. Jag försökte hänga på han som ledde. Det var bara att kliva av. Så nu, jag hoppas på bättre lycka den här gången. Är du laddad? Absolut. Är ett av dina största idrottsögonblick det här? Såklart. Det var det jag visste. Känns det bra? Väldigt bra, tack. Härligt. Det är ju en stor ära att ni är här. Och det var du som inte kunde bestämma om du skulle köra ett eller två varv. Ja, men jag kör nog ett till början. Ja, men det är bra. Okej, okay. Känns det bra? Det känns jättebra. Vi går här lite och stör er. Hoppas ni får en trevlig utflykt. Och sen är det depå i Ulriksdal. Där får ni inte kaffe, men ni får bullar och vad ni vill. Och min fru. Trevligt, fantastiskt, va? Underbart. Jag ser fram emot det. Ja, det är bra. Hälsa henne för mig. Mm, det är bra. Härligt. Ska det bli kul? Ja. Absolut, jättekul. Mm. Är det första gången du kör? Ja, det är första gången. Bra, välkommen. Vi är så stolta över det här loppet. Hoppas du blir nöjd. Ja, ja, det är bra. Ja, Ulf heter jag och jag är nästan så att det syns vad jag gör här, tror jag. Men jag ska ju gifta mig någon kort då, det är det. Ja, men det här är ju då, ska vi se, det är Next... senaste modell, Slumber Party. Och vi har gått ifrån skivbromsar på den här och kör gamla vanliga hedliga bromsar. Fotbroms också. Sen har jag den här som jag satt på som har lite... Jag tror det är bra när man ligger i tätklungan och får lite extra utrymme runt omkring sig. Och nu är det 5 sekunder kvar till tredje upplagan av Stadiongirot, Sveriges vackraste cykellopp. Och nu går det igång! Vi är så stolta för det här loppet. Och där står funktionärerna och vi åker runt på fina Stockholms stadion från 1912. Det går bra. De kommer i tid. Det är god ordning på folket. Jag startar och skickar iväg dem var fjärde minut. Och än så länge så har det funkat utmärkt faktiskt. Men det är några kvar. Vi får se hur det går. Det kommer många på slutet här så det blir förmodligen rörigt som vanligt. Det brukar vara lite smårörigt men det fixar sig alltid. God stämning och gott humör och fint väder faktiskt. Även om vi fryser här. För vi står i skuggan, det är rätt korkat. Vem lockade dig till det här fina hedersuppdraget? Det var väl en kompis som sa att vi skulle kunna komma hit och jobba lite så skulle vi få lite schysst käk efteråt. Så det var väl det, så det lockade. Sen vill man ju hjälpa till lite för stadions bästa också. Så. Heja, heja! Daniel Malmgren, kan du berätta lite? Ja, det är ju det här egentligen det riktiga loppet. Våra små knattar bakom som ni ser här står ju laddar upp nere vid startlinjen. Det är 100 meter trehjuling som gäller och vi alla är vinnare, alla får pris. De är riktigt taggade. Vi cyklar 100 meter längs löparbanan här och så går vi mål där borta och så är det prisutdelning och korv till alla.
Ja, det låter ju fantastiskt. Är man för gammal för mig? Ja, kanske lite. Men det är spännande och kul att du får mecka med det här. Så nu väntar vi på start. Det gäller ju att fostra de här tidigt för att vinna här på stadion, som vi brukar säga. Så att de får testa den här riktigt sköna atmosfären från början. Ja, då är kidsen laddade här för ett trehjulingslopp. Vi har ett heat med bara bestående av trehjulingar med 6 deltagare som laddar upp här bakom. Och sen har vi ett heat med kickbikes och tvåhjulingar också. Så vi ska se till att utveckla det här till nästa år och köra kanske några tandemcyklar eller något så här liknande för småbarnen. Men det blir roligt. Och där är det! Loppet är igång! Arthur, titta på publiken redan nu! Och Arthur är mål som klar etta! Och Camille Bergen, trea! Och sen ett kapp! Oj, hon spelar mig! Hon placeras på slutdörren! Oj, fantastiskt! Vi byggt i ordning 3-mot-3 spel med sarger, och de som vi ser spela här är födda 2010. Det är Djurgårdslag. Vi började i morse med flickor och vi hade besök av Lidingö redan då. Så Lidingö är här ända fram till klockan 2 och spelar. Så vi har våra pojklag i Djurgården, våra flicklag i Djurgården och våra grannar från andra sidan bron. Okej, vi frågar här. Nu avbryter vi mitt i genomgången. Har ni haft kul? Vet ni var vi är någonstans? Vad heter den här arenan? Stadion. Bra, det var bra. Det var bara lite rutinkoll. Bra jobbat. De visste det. Känns det bra? Är du nöjd med arrangemanget so far, min gode vän Torsten? Ja, det är väldigt roligt, för att det här med just det som är viktigt för män, det är ju att man motionerar om man ska leva länge. Så att stadiongirot vill ju uppmärksamma vardagsmotion, och det är någonting som behövs. Så att alla måste ju röra på sig 20 minuter om dagen, och cykling är en väldigt bra motionsform. Mm. Här står jag med Tommy Mellberg. Först i mål i år. Berätta om dina 3 stadion giro-upplevelser. Jo då. Första varvet, då var jag faktiskt först att varva och gå i mål. Det var en väldigt trevlig känsla. Andra året fick jag tyvärr pyspunka och fick bryta efter första varvet. Så nu fick jag lite revansch här i år igen. Det var ett jättevackert lopp, som jag tror många säger. Det var en fantastisk dag, började i solsken och cykla igenom de här parkerna som är många oupptäckta och många fina cykelstigar. Det är helt fantastiskt. Jag bor ändå där utåt och det är massa stigar som jag inte har en aning om. Du har en sån vacker tröja. Är du nöjd? Ja, precis. Vi är Djurgårdsbröder och så står Matte Jansson här. Matte Jansson är korvchef. Men nu ska vi foka på nummer 74. Vad heter du? Vi är bröder. Bröder. Ja, det, vi känner ju igen dig. Ja, det känner jag ju. Tredje året tror jag. Ja, har ni kört tredje? Vad bra! Är ni nöjda? Som fan. Riktigt bra. Och riktigt. Jag vill tacka funktionärerna också. Riktigt bra jobbat. Åh, det gläder mig att höra. Och banan lika vacker som vanligt? Ja, nästan lite vackrare. Ja, vad bra. Jag tror dessutom att det kändes som det var lite enklare längs vägen på slutet istället för i skogen, tror jag. Så det var skönt sista. Ja. När man hade runnat ut vid Kräftriket, så att det var lite skönare faktiskt. Ja. Så men som sagt, funktionärerna är fantastiska också, så det är kul att de står och hejar och applåderar och sånt där. Så att det är stor eloge till dem. Och vad glad jag blir att höra det. Jag tror vi hann med att tacka alla. Ja, men vi ska framföra det från bröderna Bradders Almén. Fantastiskt. Ja, vänta, är det här största ögonblick? Herregud, hej!